Hun sier sjøl at hun er pitestengt i kassene. Hvilken tur vi har som har henne som muntrer opp oss. Jeg tror ikke han skriver 'muntrer opp oss'. Men det står 'muntrer'. Ja, men når du står i munn, det ser ut som muttrar, du måste ta bort det. Nej, vänta nu, jag står muttrar. Nej, är det så för? Nej, kan du ha det glasögon? Nej, men jag har nya glasögon med nya läsfunktioner. Men gå till spex, säg värsta du behöver. Hoppas de här fungerar till dem som mår. Gud, vad kul! Det här blir bra. Det är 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 bra.